77, vers 7, och där står det att på natten minns jag min sång. Fantastisk vers, den ska jag predika över någon gång. Och ikväll så läste du, jag har varit lite plågad av det här instrumentet. Att det inte står någonting i Bibeln om dragspel, det stör mig faktiskt. Det står om cymbaler och stränginstrument och lyror och allting, men du läste ju ikväll allting som andas, skulle du säga. Det måste ju vara dragspel. Så det var verkligen kvällets behållning så långt för mig. Det finns inte så många sånger som handlar om dragspel. Någon kanske vet vem dragspelsole är. Han brukar sjunga så här, han gör om lite. Jag har ju också gjort om texten för att försöka sjunga ärligt. Jag har rest kring så ofta på jord utan rund. Jag har rest på land och på hav. Men jag längtar och tror till den härliga stund och med Jesus till himlen jag far. För när jag flyttar till himlen med gator av guld, vilken underbar färd det ska bli. Och på Golgata grund, där står jag redo var stund. Det ska bli sista resan för mig. Liljan är min fru. Liljan packar och packar var gång som jag far. Men då bär jag i händerna, då det är jag framför.
säga att Guds ord är evigt, så Guds ord kommer att finnas. Men kanske inte med den och det biblar jag har. Men Guds ord kommer inte att försvinna. För när jag flyttar till himlen med gatorna guld, vilken underbar färd det ska bli. Om man nu ska prata resor, så har jag rest igenom Storuman fler gånger än jag har räknat på. Jag bodde i Handen i Norge och var baptistföreståndare i 9 år. Under en tid reste jag en del också, så bodde jag kvar där från när jag slutade som pastor 97 och till 2006. Jag kan inte med det, 2000, så jag säger 2006. Och så bor jag i Norden, men även när jag bodde i Handen och skulle till Nordnorge, så körde jag över. Första gångerna körde jag över Mo i Rana, men sen lärde jag mig att snabbaste vägen, och så slapp han Saltfjället, det var att köra till Slagenäs och Arjeplog. Jag kan säga till er som jag säger till norrmännen, att vill du ha reda på några vägar och genvägar, så får du gärna prata med mig. När jag kör på en ny väg som jag aldrig har kört förut, så det är nästan högtidligt. Det är kul. Då är det ju så här att det har stått i bladet, tänker jag, att jag sjunger önskesånger. Och nu får ni önska. Min hörsel är inte vad den borde vara. Så om flera pratar samtidigt, så kan jag ha problem. Det kan jag ha ändå. Men kan inte vi göra så att när du vill önska en sång, så lyfter du din hand och så pekar jag ut dig. Ska vi se om vi lyckas med första sången? Ja, det var... Jag trodde det var en hand där nere, det var ju en hand som var ritad på väggen. Okej, okay. Ja, lyft din hand om du vill önska. Nej, men tack för ikväll, jag får gå hem och sätta på det. Vi får ge kollekt först, men sen går vi hem. Det var ingen. Ja, vi försöker med dig där. Min kung, jag brukar vara tillsammans med Donald Bergergård på den här läsarsångsfestivalen på Bjärkasäri. År efter år. Det där behöver vi några trevliga norrlänningar som lättar upp det lite grann. Nu ska vi se. Det är inte lätt. Jo, då ska jag säga att det är ju Donalds översättning. Och jag blev förvånad att han sjunger så raskt. Annars är ju Donald otroligt kunna dra ut på sångerna. Oh, hur jag längtar till stan. Men den där hade han bra för. Och nu sjunger ni med allihop. Smala vägen där många människor ofta går förbi. Jag känner mig så lycklig i hans närhet. I kungens sällskap vill jag nu förbli för mig. Det är för mig en gåta. Han är ju konungarnas
något annat sätt. Det var en hand tror jag på andra bänken här också. Barnatro. Barnatro tar vi. Var det någon mer som räckte upp hand nu? Nej, det var ett litet barn som klappade i händerna. Tack så mycket för detta stormande bifall. Vi börjar med refrängen. Om en vit hand över klaviaturet.
Och så ser han, den sitter kvar på hans näthinna när han vaknar. Så det första han vaknar så går han till orgeln och trampar luft i den och sätter fingrarna som den vita handen i hans dröm. Och det var ackordet han har sökt. Vad tror du musiken kommer ifrån? Från bergets topp, han blickar över stan, vars kullar glimma bande i sol. Men bland palatsen ser han främst i raden det stolta templets strålande kupol. Han ser och ser, men liksom genomtränger det fagra skal som döljer
sitt inte och se ut så fromma som ni ska få mig att tro att ni inte kan den här. Jag köper inte den. Kom igen. Husen är slut på gamla tider. Jag är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas. Nu ska hela rasket bort. Så jag tar fram det och stora tårar rullar på min kin. Nu så är det slut på gamla tider. Nu går 34 i himlen in. Och när han var alldeles nyfräst efter att ha blivit så arg på Billy Graham så han gick ut och slängde igen en dörr. Tre nätter efter så ringde han och Billy komma med en taxi och be för honom. Allt det här kan du läsa i Billys memoar, just som jag är. Får du tag i den som läste. Han hette Stuart Hammer som sagt. Han var en kändis från kust till kust i Amerika genom sina radioprogram. Och den första han vittnade för, en av de första, att han har blivit frälst och att han skulle sluta med showbusiness. Det var ingen vem som helst. Det var skådespelaren John Wayne. Och då sa John Wayne: men Stuart, vad ska du leva av? Och då svarar han med de här orden: It is no secret what God can do. Det blev hans första kristna sång. What is done for others, he'll do for you. With arms wide open. Thank you.
gamla tider, ja men det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Frikyrka folk i allmänhet och pingstvänner i synnerhet, då ska man spela med världsligt. Så har det blivit. På 30-talet de reste de sig och gick ut på Körlingarnäsveckan för att julkvartetten sjöng sin koppel. Om du blott tro skall ditt hjärta få. Det var så ograppigt, det var 30 stycken som reste sig gick ut. Hoppas de har kommit in igen. Nu kan ingen skylla mig att jag gör reklam. Det här är en ny sångbok i den här Robert Johansson-serien. Jag vet inte hur mycket han ligger bakom, jag tror det. Det finns en röd, mörkröd och det finns, ja, röd i alla fall. Och en mörkblå lila och en ljusblå, nästan grön. Vad heter det? Turkos kanske? Ja, jag är färgblind så jag har inte så. Men den här ser jag att den är svart. Nära. Men det här är nummer 4 och de går som smör, så jag har sålt slut på dem, så ingen ska tänka den. Men den första sången är på sidan 6 och den sista på 196. Så jag, för att få hjälp att sjunga lite grann, så tänker jag att någon sträcker upp sin hand och säger ett tal mellan 6 och 196. Så ska jag ta den sången, får vi se vad det är för någonting. 12. Vad sa ni? 12. 12, och så hade du en av. Ja, det är ju lätt att säga ett nummer. 15. 15. 12 och 15. Kan vi se hur det här går? Jag har ett valspråk i livet att antingen går det bra och så går det som vanligt. 12, det är den sången som kanske Teofil Engström som gick hem till Jesus i slutet på förra året. Jag gissar att han har varit mycket här förr. Ja. Han menar nog att det var hans bästa sång, tror jag. Färdig. Sjung med. Allt utan nåd är min son nu idag. Tänk att han älskar en sådan som jag. Sådan är Jesus min frälsare kär. Därför så sjunger jag här. Så sa han, när jag klädde på mig ikväll, sa han,
så blev jag än en gång påmind om det gamla som ligger och skaver som ett sandkorn i min själ. Och så sa jag: Gud, om jag kan lämna det här och känna att det är förlåtet, då ber jag dig att lämna tvungen ikväll. Allt är förlåtet och glömt. Jag tror vi behöver det. Jag tror vi behöver med oss mycket. Det kan bero på. Kanske en del lite för stränga saker när vi var små. Tror vi kan slita med det vi ser upp i den här nästan av pensionsåldern. Ensam och nertyg du är. Minnen som ger dig besvär. Får ni gärna göra det nu. Så
så sjunger vi lite grann. Vi tar världens mest kända sång, första versen av refrängen. O store Gud, när jag en värld beskådar, som du har skapat med all makt tro, hur när din visdom över livets trådar, och alla väsen mättas vid ditt ord, då brister det väl. Alla som tror på dig här i Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt.
Och då sa han att han nästan skämdes för den här sången, för att den har blivit så populär. Det är konstigt att man skäms för det. Johan sa, jag har lagt ner så lite arbete. Jag tror jag skrev den på 10 minuter. Så när jag hör hur omtyckt den är, och jag törs nog säga att om det är Märta Svensson som har gjort den känd i Sverige, så är det nog jag som har gjort den känd i Norge faktiskt. Och det är jag glad för att jag fått gjort. Och du kan bara, om du vill, sluta dina ögon, så kan du bara säga, Jesus, jag kommer till dig nu. Kom nära mig, du människobarn, kom nära mig. Du finner vila i min famn, kom nära mig. Jag skapat himmel, hav och jord, jag dukar nu för dig, min bror. Kom nära, du som hungrar, jag vill mätta dig. Kom nära, du som tveksam är, kom nära mig. Till himmelen jag vägen är, kom nära mig, du tvivlande, kom nära mig. Kom nära, du som sorgsen är, kom nära mig. Du som på tunga bör bär, kom nära mig. Jag bar en gång ett kors för dig, så innerligt jag älskar dig. Kom nära mig, min vän, och jag ska bära dig. Kom nära, du som slagen är, kom nära mig. Du som av synd bedrag, vi som ber för vår barn och vår kärlek.
svar en gång vi får. Det är svar undervägs, en gång kommer med nu, och det röjer det framgångska mor. För det lovet ju löftes trofaste Gud, tar på mig och du hjälpen ska få. Det är makt i de foldade händer, norr i frälsens namn du får med. Och en gång når du livslöven händer, värt ett böndesvar klar ska du se. Ni ska få en god vän. Den har jag fått ut av John Hedlund som jag hade glädjen att träffa lite närmare en gång. Korstågspastor. Han berättade om prästen som satt och förberedde högmässopredikan. Och vid samma bord satt frun och läste bruksanvisningen på den nyinköpta torktumlaren. Jag har jättesvårt med ordet, för jag pratade om det här i Norge och det heter det torktumlaren. Och i Sverige heter det torktumlare. Ja, nu blir det rätt då. Jo då, så säger hon när hon läst om torktumlare en stund, så säger hon, här står det något som kanske du kunde ha nytta av, sånt till gubben prästen. Ja, vad står det så? Jo, det står så här att den stannar av sig själv när innehållet är torrt. Det skulle vara många önskar hos predikanten. I Norge har vi en som är, han har en hatkärlek till pingströsen. Han är, man kan väl säga, vad heter den här han? Sturmark i Sverige. Han är Norges tidigare förlaga till det. Om inte hedningar som samfundet, så i alla fall i humanetisk förbund har varit ledare. Han heter Levi Fragell. Han har varit evangelist och blivit väckelseskristendomens värsta motståndare. Men han kan aldrig hålla sig undan ifrån pingstvännernas möten. Han är alltid med på Hedmarktoppen. Han blir aldrig fri. Hans pappa har skrivit så många fina sånger. Kanske någon har hört den där själen, den tränger till bilen. Det är bilen, det enaste hon som jag är. Och den här. När norrmännen säger att vi har så fina sånger, mycket finare än dem, då brukar jag sjunga den här för dem. Och då brukar hon bli tyst. Och åpne Gud min blick för allt vad himlen är. Här nere möter öjet sorg och död. Så ofta kommer nattens angst mitt hjärta när. Och smiler för aftens solens glöd. Jag stod alene med det hopp som troen ger. Och blicket flacket viner löst omkring. Ett hjälp för en som pilgrim aldrig världen blir. Här älskas kund i många nära ting. Men bakom jordens ljus, där ser jag himlens ljus. Och staden som är underfull och skön. Säger brus, men på maktens alter blev som man.
där ser jag i himlens ljus och staden som är underfull och skön. Och ännu la mitt hjärte alltid fanges in av himlens ljus och hoppets stjärnsyn. Den där skivan min, jag har den med på en CD. När den var på provstadiet så reste min fru och jag och ett annat norskt par till Oradia i Rumänien, och vi körde genom Dresden i gamla Östtyskland. Och man ser ju märkena efter terrorbombningen. Det var faktiskt terrorbombning från de allierade för att döda så många civila som möjligt. Krig är alltid en förbannelse. Och jag såg de här husen som delvis minnde om det förskräckliga som hände, och just då så hörde jag mig själv sjunga och tänkte på Hitlers tredje rike. Jag såg en stad med världens kunst och släktens prakt. Tänk vad han byggde upp i Nürnberg och allt han gjorde. Så ofta lödes han och sägers brus. På maktens alter blev som allt ett offerlagt. Men titt, alltså ofta, låg hela världens dröm i grus. Så går det. Det är mycket bättre att ha sin blick riktad på det som är där ovan. Nu säger jag tack för att ni kom. Evi Thornqvist, hon var i Norge och sjunger för fulla hus för några veckor sedan och sa tack för att ni gick, för att det är galt att komma, jag hittade inte det svenska ordet, ni gick då, och kan man säga så, att ni liksom gjorde besväret att komma. Om hon sa det, vad mycket ska inte jag säga. Och kom ihåg det vi har sagt, Therese och jag, tar gärna kontakt med oss. Tack ska ni ha. Nu får du runda av det på civiliserat sätt.